Ja, då är vi på dag 1. Det är fredag idag. Och det är lite blött ute, men vi får leva med omständigheterna. Hallå. Ja. Hej. Ja, det var Mikael Ineskär. Ja. Ska bli bra idag, ja? Ja, gött. Och Jon har fått på hela stället. Självlysande. Billing, Rögarn. Var är dina Red Bull? De är packade. Ja, det är gott. Lysande. Det var inte där guiden körde, Mange. Robban. Kom jävligt långt på första försöket. Så många Jon. Och mycket igen. Kom Micke! Ja, guiden kommer ändå inte så här långt. Ja, det går absolut inte att ta ny fart. Ja.
Ja, bra jobbat! Det blir brant här fan. Man skulle zigzacka upp den sista biten. Jag rullar på lite snabbare så inte kan så sida. Robert Hans Andersson Karlsson. Eller vad fan det är. Visst har vi det härligt? Va? Visst har vi det härligt? Ja. Ja, det är snorhalt. Ja, ny hård mus fram. Det är jättebra idag. Hej, hej. Ja, det tror jag man kramar till den idag. Bara till ladda. Oj, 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 oj. Går det bra? Det är lite blött i backen nämligen. Gasa! Gasa! Ja, det sista där uppe. Tugga, tugga. Nej, fan bra grepp. Sweat. Fila trotten. Ja, ja. Har du det tiltat förgasaren? Ja. Röd fjäder i? Nej, grön. Ja, då är det operatörsfel. Att den plödrar? Ja. Okej. Oj! Ja, vi hjälpte han upp. Räknas inte då. Du har inte gjort det själv. Var det trean? Ja, fast jag klet i tvåan här sist. Det sista, ja. Klet i tvåan. Ja, det har gett mer i början så det var lugnare. Ja. Men det går ju på tvåan. För jag biter ju så pass. Ja, det är grepp. Men inte nerför tyckte jag. Nej. Jävlar vilken fredag. Jaha, hur var det här då? Ja. Vad kolla kedjespänningen, det är bra. Härligt.
Kom igen! Bra Patrik! Bra! Jag tänkte jag skulle hoppa ut i det fina där, men det gick inte riktigt. Ja, men vi stannar ju där nere. Ja, fram dit var den jätterolig, eller hur? Ja, det var jättebra att ha också tills du stannar. Ja. Ja, så var det med det. Det är du nedstängt, Mange. Det är du nedstängt av Ronny. Ja.
Det var du som låg för nära, Jon. Ja, jag kan inte köra så sakta som han. Ja, precis. Ja, det är helt sjukt. Det var roligt! Smile for the camera! Jag får göra ett försök här. Jag får komma emellan här. Patrik, vill du rulla fram lite?